Alright allihopa, välkommen till en video. Kul att ha det här. Idag ska vi göra någonting jag faktiskt aldrig trodde jag skulle göra på min kanal. Det här är någonting jag är så otaggad på. Jag vet inte riktigt hur ni känner kring det. Jag är taggad. Du är taggad? Du är taggad. Är han taggad då? Du är taggad? Vi käkar världens starkaste nudlar. Okay, han vill det. Idag ska vi käka världens starkaste nudlar. Eller jag vet inte om de är världens starkaste, men jag tror det är en av världens starkaste, eller? Ja, precis. Som går att köpa så här butik. Ja, det här är helt sjukt. Jag kan bara säga så här, med min hand på mitt hjärta, jag klarar inte av stark mat. Egentligen var det här lite mer om min idé att vi skulle göra. För han har alltid sagt liksom att han avskyr ju stark mat. Jag menar, du... Jag gillar det, jag gillar stark mat. Theo gillar stark mat, jag gillar också stark mat. Men inte när det går inte mot du. Nej, alltså jag klarar inte av det. Det är det vi ska göra idag. Om ni vill ha fler såna här konstiga utmaningar, lämna like på videon nu och prenumerera om ni inte har gjort det. Planen är det så här att vi kommer köra att typ ni två börjar käka. Jag kommer ställa frågor till dem så de får svara på. Medan de äter så kommer jag ställa frågorna. Och om ni svarar rätt på frågan, då får ni ta ett glas mjölk eller ett glas av typ yoghurt. En klunk, inte hela glaset, exakt. Ja. Men hela tallriken ska, den ska ner liksom. Den ska ner, det är inget återvändo. Och jag tänker att vi börjar med ett sånt här paket. Det här är ett paket, det är ganska stort. Sen när ni har käkat upp er, då får jag hoppa in och köra. Jag vet inte om jag kör själv eller hur det blir. Om någon av er kanske orkar haka på. Nu tycker jag vi kör igång med den nudlan. Vi kokar och så let's go. Okej, sådär då. Då ska vi bara ta och koka på de här nudlarna. Så vi kör bara sådär och det här kommer ta en liten stund. Så vi sänker värmen där och... Får jag se på paketet då? Så här ser de ut. Jag är faktiskt jävligt taggad. Men jag tror det här kommer bli gott. Jag har inte käkat lunch på hur länge som helst. Eller, jag har bara käkat frukost idag. Och klockan är typ 2:30. Så jag är jävligt hungrig just nu faktiskt. Så jag är bara sugen på att käka faktiskt. Det är ändå rediga paket. Ja men det är mycket nudlar i de här faktiskt. Sen... Själva nudlarna är väl inte farliga om jag har fattat rätt? Nej, det är de inte. Utan det är själva såsen liksom. Det är två paket som följer med här. Men här är liksom själva såsen. Och här är liksom bara flingor typ, eller vad man ska säga. Egentligen skulle vi bara kunna sänka det här. Tänker jag. Nej. Nej, jag tycker inte det heller. Men så vi ska bara lägga upp det här och sen så låter vi helvetet börja helt enkelt. Kommer du lukta på det här nu, Theo? Åh fy fan, det luktar alltså, svinstark! Jag vet. Är vi taggade? Nej. Let's go. Så det ni har framför er just nu. Det här går ju att käka, tror jag. Det går att käka. Vi får se, alltså. Ja. Okej, så här kommer det gå till. Så fort ni har tagit första tuggan, då kommer jag ställa frågor. Jag har 5 frågor att ställa. Helt random frågor. Och den första som svarar rätt får dricka. Den andra får inte dricka. Alltså, jag vill inte. Så, ja, jag har ingen aning. Vad ligger det här på Scoville-skalan? Det är oklart. Alltså, det står... Står ett annat här då? Det står SCH. Det står 8800. Jag tror inte det är Scoville. Jag tror det är mer i det här. Men Samer kan redigera det här och så här mycket är det. Säger ja, vi. Ja, säger vi. Exakt. 3, 2, 1, kör! Så hela ska ju ner. Det är det som är tanken liksom. Är det stark? Ja. Var det jävlar. Okej, första frågan. Bort då. När startar vi om min YouTube-kanal? Närmast vinner. Året. 14 mars 2013. Fel. 2013. Det är rätt. Ja. I mars. Nej. Alltså, datum. 21 mars. 1 januari 2013. Fel. Okej, det är på en gissning var. Det kommer närmast att dricka. Ska vi fortsätta käka eller? Nej. 4 mars. Rätt! Oh my god! Ska vi fortsätta käka eller? Ja, fortsätt! Ja, vi kör! Ja, du var stark alltså! Ja, just det, glöm inte! De här V2-kapsen, då kan du köpa! Länk down below! Nej, alltså det här går inte! Käka! Alltså, de var fan goda! Jag gråter, mannen! Nej, alltså vi måste dricka! Alltså, jag... Vad är min första på hjälpa? Bacon! Kött! Ost! 3 ost! Mer! Bröd! Mer! Lök!
Fel! Vi kör en majo, vi kör chipotle. Fel! Alltså, drick bara. Ja, du har typ en chili majo var det. Åh jävlar, dina ögon. Oh shit. Jag tror bara så här chili. Åh jäklar. Nej, vad sa jag? Jag kan inte. Jag är så här allergisk också. Så allting svider ut mina läppar för de är torra. Det är väldigt mig och sjöns, tror jag. Jag väntar ju. Nej, alltså jag kan inte, Testa Samuel. Nej. Nej, kör. Kör. Alltså jag är ute alltså. Nej, vad? Nej. Nej, jag är comeback, vänta. Ja, du kommer. Ja. Okej, vänta. Okej. Första tuggan var så här lugnt. Nej, det var inte. Utan det var... Sen kom det. Ja, bam! Aj! Aj, jag vill fråga er! Okej då, är du med eller inte? Kom igen nu. Eller gå. Det är mina läppar som sitter. Okej, ta en tugga och så ställer jag nästa fråga. Wow! Bröd får vi fan ta. Ja. Ge oss bröd nu. Alltså det är stört. Ta en tugga så kör vi nu. Kom igen. Det där ska ner i kaggen och bränna upp alla inälvor. Det går inte Samuel, det går alltså, inte. Jag vill bara se den och Samuel ska prova. Ja, jag med. Ja, okej. Jag kan göra det själv nu. Jag kommer äta upp allt. Jag kommer surprisa alla. Okej. Ta en tugga nu. Cornelius, du har ändå kommit bra. Så. Cornelius är halvvägs. Okej, 3-2. Vilket ämne fick jag högst betyg i gymnasiet? Matte, digitalt skapande, svenska. Digitalt skapande. Rätt. Men vad fan? Jag kan inte prata. jag kom på ett glitch. Ja. Man käkar så här snett. Så maten landar på kinden, så kommer det på tungan. Alltså Ted, du har inte kommit långt alls. Kolla Cornelius. Jag spelade mjölk över hela mig typ. Ja, men det är gott. Oj, jag tror jag skulle... Ja. Är det värre en harakirikorv? Ja. Nej. Nej! Kör! Hit me! Ja, men ni äter ju ingenting. Varför ska jag ställa frågan när ni inte äter något? Okej. Det går inte, Samuel. Det går inte. Kan du bara sätta dig och testa? Alltså, vid nästa tugga, då får ni den här. Det är så. Man hade suttit här när vi sitter. Ja. Hade bara... Vad fan har jag gjort? Tänk inte ens tanken med en nypa tagen här. Oh my god, ge mig nu! Nej! Vi har iskub, isbitar här också. Så här har vi yoghurt. Och här har vi isbitar. Okej. Ta en till tugga så får ni. Kolla här. Det är tortyr. Du måste svara rätt. Käka Cornelius. Ställ då! Vad maxar jag i bänkpress? 120, 15. 20. Fel. 15. Ja! Okej Cornelius. Hur mycket är klockan just nu? Exakt. Oj, 25 i 3. Va? Ja, det är rätt. Jag är du. Oj, nej alltså det är lugnt för mig nu alltså. Hur känner du det då? Alltså yoghurten gjorde susen alltså. Okej, nej, jag skojar, det kommer tillbaka nu direkt. Alltså du har ju nästan ätit upp det. Alltså ska jag bara käka upp det nu? Gör det bara och sen, alltså gör det snabbt som fan liksom. Alltså visst, det är illa. Alltså. Okej, det är såhär, jag har ju två munnen läpparna. Ja, men det gör mer. Det är svid och hanger, det är värre för mig. Alltså Cornelius, du är ju odjur ändå. Alltså, ja, jag vet. Samuel kommer ligga och skrika. Aj. Alltså du är odjur om du äter upp det. Åh jävlar! Oh shit! Cornelius, hej! Is! Jävlar! Du har svalt det? Ja. Nej, det är det sjukaste jag sett. Nice. Nu är vi klar. Alltså, vänta. What the fuck? Hur mår du? Alltså, det bränns liksom, så jag vill inte prata just nu. Okej, Cornelius. Han söker upp allting. Tio, kom hit. A.k.a. ingenting.
Nej. Okej, okay, boys. Bra jobb, bra jobb. Nu är det min tur att testa på det. Så nu tycker jag vi kokar upp lite nudlar till mig. Så vi ser hur långt konungen kommer helt enkelt. Vad tror vi? Jaha, okej. Okay. Ja, men det är det också faktiskt. Vi syns när mina nudlar är klara. Hej, hej. Go! Let's go! Jag säger bara, underskatta inte en konung. Underskatta inte en konung med bisen. Okej, okay, lyssna nu. Mitt mål är att äta upp mer än Theodor. Och ja. Du åt inte upp mycket. Jag har mjölk här. Cornelis, du ställer frågor. Du bara kör direkt. Alltså jag, du vet, jag föddes redo för det här. Jag kör snedkepan. Alltså det är varmt som fan fortfarande. Så det är lite onajs. Yeah! Yeah boy. Nu ställer du frågor direkt, okej? Okay? Jävla gud, okej? Klar då? Okej, vem har störst kagge? Du eller Dats? Dats. Fel. Va? Vill du ha en annan fråga? Kör. Vem är störst? Jag eller Theo? Du. Ja, rätt. Åh oh, jävlar, vad får jag hicka för? Man får det när man käkar stark. Åh typ. Oh, jävlar, what the fuck händer? Theo, you know where you are. Ja just det, jag behöver inte göra det, fuck okay. Det. Ah, jag måste visst ha det. Okej, okay, Weber eller Lamma? Weber! Ja det är bra, det är bra. Mm. Kör då! Ey, vad sjukt det är! Min stjärt brinner också! Nocco eller Cola? Finns ju en Nocco som heter Nocco Cola. Ja, Nocco eller Coca-Cola? Nocco! Ja, det är rätt. Det är bra. Det är fan imponerande. Ja, det är bra. Mm. Okej, nu är det två frågor till här. Vad har Theo maxat i bänkpress? Käka den där först, håll den. Käka den där, tugga den först. Oh, what the fuck, hända. Nej, va? Vadå? Mm. 80! 70! Ja, där är Theo. Du kan inte ens... Stäng! Vad är det? Är det fel? Jag tror det är 80 alltså. Ja, han blir rätt. Jag ska bli tresiffrigt innan maj. Theo ska bli tresiffrigt innan maj. En till fråga nu. Mm. Nu har Dats Anton maxat i byggpress. 120. Ja, bra. Vill du ha en bonusfråga? Mm. Men det är bra, det sa du. Fan, det är inte så mycket jorkande från dig. Åh, oh, fy fan. Nej, vet du, jag klarar inte av mig. I'm out. You're out. Ja, det är lite mer mig tror jag. Nej, eller? Jo, lite mer mig faktiskt. Jag åt mer än 10. Alltså, min tunga. Framtunga. Vad ser du? Ja, jag måste vara helt röd här. Lite. Alltså, det är... När försvinner det här? Alltså, det tar en liten stund faktiskt. Hur lång tid tar det? Jag vet inte. Det här var sjukaste lunchen på länge. Ja. Om jag får säga det så. Shit, pommes, hey, hello. Är det 18-årsgräns på de här jävlarna? Nej, utan det är bara gå in till Thailand och köpa. Ja, vem som helst kan gå och köpa det här. Ja, det här är för fan farligt alltså. Jag köpte ju det här paketet också. Men det här var, jag tror inte det är lika starkt va? Nej precis, de är inte lika starka. De där käkade jag förut ganska typ regelbundet. Och de, jag tycker de är ganska nice liksom. Men jaha, de är inte alls lika starka. Det är inte ens i närheten? Nej faktiskt inte. Kolla, de gör så här maträtt med de här grejerna. Ja. Alltså det är de sjuka i huvudet eller? All right, I'm signing out. Alltså härifrån. De där, skål för den här lunchen. Nu tror jag att vi, nu drar vi iväg något annat. All right, allihopa, det är en ny dag, det är nya möjligheter och idag ska jag träna. Idag är det lite PVO-mat, det är lite korv. Det är så här tjocka korvar, så jag vet inte, det är inte några starka nudlarna, vilket är jäkligt skönt. Jag känner typ så här, det blev väldigt kort det vi filmade med nudlarna och grejer, så jag tänker att jag smäller in en liten gymvlogg också i den här videon. By the way, så filmar jag min gamla Lumix-kamera om nu när vi var förkvallade lite, tjena hej. I alla fall, käket innan gymmet blir två korvar in där och jag tror typ korvarna är klara. Så,
lite korv, lite gurkmajo, lite senap på dem tror jag så här. Korv är inte jättebra mat om jag ska vara helt ärlig till er som undrar. Men jag är ju på en bulk nu. En B-U-L-K helt enkelt. Så det blir lite som mat då. Korv har ganska mycket så här fett och grejer så det är inte så nice. Yes, vi ska käka de här korvarna. Sen ska jag möta upp Cornelius på gymmet om typ så här en kvart, 20 minuter. Så ska jag slakta lite bröst, biceps och triceps idag. Så det blir jäkligt nice. Bam, så jag kommer ta med på det. Så det blir fett som fan. Så let's get. Alright, två korvar nere i kagen och ett stort glas vatten. Nice. Det känns bra, det känns bra. Rulla in mot gymmet tror jag. Alright, nu är det dags att träna. En annan grej jag ändå vill passa på att säga, det är att jag börjar bli lite mer aktiv på Instagram och lägga upp lite typ så här, typ maträtter, tips på vad jag käkar och sådär. Lite övningar från gymmet och sådär. Så in och följ mig på Instagram, för jag försöker bli mer aktiv där och visa mer om träning och sådär. Inte Sampe vet vad det är. Så lägg gärna en follow på Instagram. Nog snackat om det. Nu drar vi möter upp Cornelius på gymmet. Jag ska vara där om 6 minuter sa jag. Och jag kommer nog hinna det. För en gångs skull. Idag kör vi axlar. Det har ingen axel, men här. Men idag har jag armar också. Så... grejen är, min mic till den här kameran funkar inte. Jag vet inte vad det är, den var av. Så det är bajsljud verkligen nu. Men jag tänker att det blir typ mycket b-rolls. Alltså mycket slow-mo. Och om det, vi snackar så kommer det vara dåligt ljud under tiden här på gymmet. Jag ber om ursäkt för det, men det är sånt där. Du kör axlar, jag kör lite bänk. Och sen ska jag köra bicep, tricep. Men det ska jag också köra lite senare. Men ja, just nu är det bara axelpump som gäller. Då syns vi om en stund. Dåligt ljud, men det är dags för armar. Börja med biceps, sen går vi över till triceps. Fulaste rap. Alltså min triceps brinner nu också. Alltså,
we're done. And we're done. Yeah. All right, nu är hemma och jag vet inte hur mycket det blev av den här workouten, alltså hur mycket ni såg och sådär. Men hoppas det blev någorlunda i alla fall, jag ville få med lite. Men jag och Cornelius fick i alla fall till ett jäkligt bra pass. Jag körde först flat bänk och sen sned bänk. Och sen var det biceps och triceps. Så vi var på gymmet i typ 2 timmar ungefär. Vilket är nästan för länge om jag ska vara helt ärlig. Men nu är det dags för lite ägg. Som jag alltid käkar efter gymmet. Om det inte är typ middag, då blir det riktigt käk. Ja, så jag tänkte göra typ så här 5 ägg tror jag. Borde väl bli lagom. Man får lite protein i sig och sådär. Jag tror det blir bra. Kanske en banan till det också. Bara lite käk liksom. Ja, vad har jag käkat idag? Frukost och 2 korvar. Så det är inte så jävla mycket att hurra för liksom. Om jag ska vara helt ärlig. Det är det. Så 5 ägg och en banana. Och någonting i den stilen får väl duga. Så det är nice. Jag ska kolla hur mycket protein och grejer jag får i mig där. 5 ägg tror jag är typ 30g någonting. 5 ägg är 36,8 gram protein. Så det är... Det är ändå nice. Jag vet inte hur är ljuset. Alltså den här cammen, jag använder ju aldrig den här cammen. Så nu kanske ljuset är lite bättre. Men nu kanske det ser så här onaturligt ut. Skitsamma. Örtsalten jag la på där i slutet är riktigt nice. Det som undrar. Jag brukar visa den på typ så här stories och sådär att jag använder den. Och det är fett många som har skrivit så här. Bara, tack så fan för tipset för den är dunder. Det är liksom, jag vet inte. Den gör så mycket. Jag tycker den är riktigt nice. Ibland brukar jag köra typ så här Philadelphia eller crème fraîche i min äggröra. När jag kan tycka att det är jobbigt att käka upp det. Men oftast nu så, alltså jag tycker det är onödiga kalorier som glider in då tycker jag. Kan du käka ägg bara liksom, bara ägget utan massa crème fraîche och grejer så är det ju ett plus. Men sen blir det ju, äggröran blir ju extremt mycket godare med Philadelphia eller crème fraîche och blanda runt i, absolut. Jag vet inte riktigt, visst jag är på bulk och sådär. Men jag tänker att man behöver inte överdriva bara för det liksom. Så. Det här är nice, det är riktigt nice. Det är bra. Och sen ska vi ta en banan till det här. En banan på det här. En banan ligger på typ ungefär 100 kals. Den är ganska liten, så typ 100 kals. Det är nice. Se till att käka någonting efter gymmet. Helst inom en timme efter att ha tränat. Det är inget måste. Folk ser lite alltså blandat om det där. Vissa säger att man inte behöver käka på flera timmar efter man har tränat. Vissa säger att du måste käka inom 30 minuter efter att ha tränat för att du ska gaina och bygga på muskler och det du har tränat. Jag brukar försöka käka inom en timme efter att ha tränat. Det kan vara svårt ibland och det är därför många använder proteinpulver och sådär. Men jag är hemma på typ 5-10 minuter efter jag har tränat, när jag tränar på det här gymmet när jag bytt till nu. Så det brukar inte vara något problem för mig att få i sig någon käk inom en timme efter. Jag tänkte käka det här nu, målet är gott. Får vi se vad som händer sen. Yeah.